Titta. Ska vi komma upp? Nej! Nej! Inte! Vill du bada mer? Nej. Mer? Mer. Är det roligt att bada? Mer. Mer. Oj. Traktor. Var det en traktor? Är det roligt att bada? Nej. Är det inte roligt att bada? Pappa. Ja, det var pappa. Mer. Vill du bada mer? Mer. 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 Leker du med traktorn? Ja, du leker med traktorn.